soldaterna medvetet hindrar en att utföra sitt arbete. Aktuellt har besökt den nordiska bataljonen. Den nordiska FN-bataljonen har sedan den kom på plats hösten 93 väckt uppmärksamhet långt utanför Sveriges gränser. Bataljonen har fått erkännanden dels för sitt kraftfulla agerande, det är bataljonen som skjuter tillbaks, och dels för sina insatser att hjälpa flyktingarna i Tuzla-området. Men steg för steg har förutsättningarna förändrats för de danska och svenska FN-soldaterna. Man blir stoppade och får vända tillbaks. Ingen förklaring varför man inte får komma in i det här området och arbeta som man egentligen ska göra. Hemskt svårt att förstå. Det blir en oerhörd frustration för oss. Det är att vänta som gäller. Tills beskedet kommer att vi får åka igenom. Och ibland får man åka tidigare och ibland får man åka senare. Hur länge kan ni få vänta? Ja, det har varit, som mest har det varit 3 dagar och som minst är det väl 20 minuter ungefär. Va? Men vanligast är väl ett dygn ungefär. Man undrar varför de har begärt oss hit genom vi får inte utöva vårt arbete till 110%. Vi jobbar ju kanske för 20-30%. Vi gör ju knappt någonting. Bataljonens uppgifter har inte förändrats. Fortfarande rapporteras krigshandlingar längs med fronten från så kallade observationsposter. Flyktinghjälpen är prioriterad. Dessutom kör man flera gånger i veckan konvojer med förnödenheter den långa vägen till Split i Kroatien. Men teorin om vad bataljonen ska göra stämmer allt sämre med verkligheten. Genom allt fler vägspärrar och ökad byråkrati tvingas ofta bataljonen av de bosniska myndigheterna in i sysslolöshet. Och det är inte bara hjälparbetet som hindras utan även den militära planeringen. Vi har alltså ingen möjlighet att förbereda oss militärt för att kunna skydda civilbefolkningen i Tuzla om det skulle inträffa någon form av övergrepp mot civilbefolkningen. Och det sätter alltså den bosniska militären stopp för de här förberedelserna. Varför gör man det? Därför utåt säger man ju att man är besviken på att FN inte agerar tillräckligt kraftfullt. Ja, det är det som är så märkligt och som är viktigt. Att man känner till att vi vill och vi kan en hel del, men vi får inte förbereda oss för detta. U datom trenutku kada doživite jedno razočarenje, kada doživite da vam sigurnosna zona čiju su obavezu odbrane imali UNPROFOR snage, jednostavno padne u ruke četnika bez ikakvog otpora, onda sigurno i potezi bosansko-hercegovačke vlade na ograničavanju kretanja UNPROFOR-a su takve kakve jesu. Den kanske största frustrationen på den nordiska bataljonen finner man på det danska stridsvagnskompaniet. Danskarna är förbjudna att överhuvudtaget röra sig ut i terrängen med vagnarna och bara några få gånger i månaden får de köras på vägen. Vi tror muslimerna har en uppfattelse att de är så starka nu att de behöver inte FN längre. De vill faktiskt gärna ha FN inte vara i området. På den måde så var de hade de större handlingsfrihet till att göra vad de vill. Är det en markering att man vill ha FN bort ur Bosnien, tror du? På högt politisk plan vet jag inte, men på lägre plan, alltså, i militära myndigheter, där är det ingen tvivl om att man vill ha FN ut av området. Inte ens den fasthet som gjort bataljonen känd fungerar. Bataljonsledningen menar att det inte går med vapen i hand att hota sig förbi vägspärrar som satts upp av den regering som man måste samarbeta med. Och det problemet är inte bara praktiskt utan lika mycket psykologiskt. Det kanske ska ut med att armén här nere, antingen ska FN vara här eller så ska vi ut därifrån. Ska vi vara kvar så ska vi få röra oss fritt. Det är det som de måste satsa på, tycker jag. Sverige ska nu avvakta och se vad de andra FN-länderna gör i Bosnien. Det är lite förenklat vad nästan alla politiker sa idag när utrikesnämnden sammanträdde på Stockholms slott. Svenska FN-soldater ska stanna trots deras svårigheter och frustration. Ja, jag kan förstå den reaktionen och detta ingår i våra bedömningar för framtiden och det är inte bara de svenska FN-trupperna som kan känna på det sättet utan det är förmodligen en del av de övriga kontingenterna som i det avsnittet har ännu större anledning att reagera. De svenska FN-trupperna har ändå gjort på senare tid viktiga humanitära insatser.